Snacka om att leva på bortaplan. Första gången ever, antagligen sista också. Men vi prövar. Vissa kompisar hamnade på dårhus, vissa kompisar chefen för blåljus. Vi sitter här bland miljarder bångblock, morgon blir till kväll. Men var lugn kompis, den här ministern han är snäll. Represent 124-48 från Hagis till Rågsved. Jag spottar mina ord och mina rader. Du är på hemmaplan, egen säng och egen.